Hej allihopa! Vi befinner oss på Stadsbiblioteket i Uppsala, eh, Mallasal sal. Eh, och vi ska få lyssna på ett samtal om den här boken Klubben som kom ut 2019 och som fortfarande är en av de mest omtalade och i vårt fall en av de mest utlånade böckerna vi har. Eh, vi, skulle haft över, eller vi hade över tusen personer som var intresserade av det här samtalet på Facebook. Eh, ingen av dem är här ikväll. Det är helt tomt i den här salen förutom några få från vår personal. Eh, så vi är jätteglada att kunna sända det här digitalt och vi kommer i bästa fall sända lite fler program framöver digitalt. Men ikväll ska vi alltså prata om eh, makten inom kulturvärlden. Vad den gör med människor. och eh, hur långt man är villig att gå i konstens namn. Och de som ska göra det, det är Matilda Gustafsson eh, som har skrivit den här boken alltså, och eh, Elinor Skagegård, som Skagegård, kulturjournalist, och som kommer hålla i kvällens samtal. Och jag tänker att Innan vi börjar så vill jag bara tacka er för att ni är här i kväll och att ni ville medverka hos oss. Ja, varsågoda. Tack så mycket. Tack för att jag får vara här. Ja, detsamma. Det är jätteroligt. Det är... Ja. Jag antar att du, precis som jag, får väldigt mycket inställt. Det är fantastiskt mm. roligt att saker blir av. Ja, det är det. är Och Vi ska inte prata så mycket om coronaviruset ikväll. Vi får se om vi hittar någon take på det här. Man blir påmind om hur mycket man saknar att så här kunna prata om allt annat. Mm, jag tror Det kan behövas, både för, för oss och för de som förhoppningsvis sitter hemma och tittar. på det här senare. Eh, vi ska prata om din bok. Eh, och det har ju gått eh, ungefär två och ett halvt år sedan nu, den här eh, granskningen idén kom där du både då, eh, avslöjade eh, den så kallade kulturprofilen, Jean-Claude Arnault kan vi ju säga idag, eh, och vilket också då ledde till Svenska Akademins djupa kris. Eh, och jag måste erkänna att När jag hörde att det skulle komma en bok om det här då var jag ganska trött på hela Akademien. Ska man läsa ännu mer om det här? Finns det något mer att säga? Eh, men det gjorde det verkligen. Det är en fantastisk bok. Väldigt fördjupande och väldigt fördjupande för hela metoo-processen. Men för din del då. Varför tyckte du att det här skulle bli en bok? Varför räckte inte det med den här granskningen? Jag mm. tror att själva... Det var väldigt olika processer. Den, när, vi gjorde, när jag gjorde granskningen så var syftet väldigt, det var väldigt akut. För att det var någonting som jag började förstå pågick systematiskt. och eh, Den enda stora frågan var ju efter ett tag när det här på något sätt var belagt. Kommer vi kunna publicera det här? Kommer man kunna stoppa honom på något sätt? Eh, kommer, kommer man bli trodd? Så det fanns ett väldigt, så här, väldigt tydligt och akut syfte som på något sätt drev arbetet med den publiceringen. Och för mig var det svårt att föreställa sig någonting efter själva publiceringsögonblicket. För att Det, var, det kändes som ett så stort steg ut i något okänt. Och sen när det, när det plötsligt liksom var dagarna efter avslöjandet och veckorna efter och det fick den här responsen att människor läste och verkligen äman, trodde på det här eh, och reagerade på det. Ehm, Sara Danius gick ut. Det, det hände väldigt mycket. och Då var det som att det plötsligt fanns plats för alla frågor som... Alla följdfrågor, som var helt enorma. Som var... Okej, okay, men hur har det här kunnat pågå så här länge? Hur... Vem, hur har, liksom, vilken roll har akademin i det här? Vem är Jean-Claude Arnault? Vem är Katarina Frostenson? Hur kan man förstå hennes roll i det här? Um, så det, boken föddes väl mycket ur alla, alla de frågorna. Och Sen så kände jag också att det fanns mycket mer i de här kvinnornas berättelser. Eller jag tyckte att de var rikare och rymde mer på något sätt psykologisk insikt och sådär. Eh, än vad jag hade kunnat få plats med. Och du fick också ett antal nya berättelser. Ah, jag fick, efteråt, ja, precis. ja, det fick jag. Mm. Ja, och Det är precis alla de här frågorna du säger som vi kommer att prata lite grann om nu. Det finns ju de här, den här individuella aspekten, som Det finns den här lite större akademin och så finns det ju hela kulturvärlden och de här hierarkierna. Jag tänker att vi börjar lite grann med den här den mest tydliga huvudpersonen, Jean-Claude som är ju väldigt eh, märklig, förstås otäck med tanke på vad han gjorde, men också liksom en väldigt komplex person. Mm. Eh, vem skulle du säga att han Vem är eller var, kan, kanske man säger nu, för han mm. kan ju inte upprätthålla den här rollen längre. Vem, vem var han? Mm. Han var ju... Väldigt mycket. Han, han, han var en, en stor maktspelare eh, i det svenska kulturlivet. Alltså att han eh, målade upp en bild av att han hade enormt mycket makt och ett extremt inflytande över eh, liksom kulturlivet i Sverige. Och kunde säga att han kunde... Liksom, förgöra en karriär eller möjliggöra den. Och han hade ju också en, han hade en väldigt unik maktposition genom att han var konstnärlig ledare för Forum och genom att han var gift med Katarina Frostenson och stod nära akademin på många sätt. Han var ju... Från början är han ju en... Så han är, han är en elektriker från Marseille som tar sig in i den absoluta liksom, kulturella eliten i ja, Sverige. Precis, du reser ju till, efter ja. granskningen reser du till Frankrike för att ta reda på mer om hans bakgrund. Och han ja. säger ju att han, är, han har gått på olika elituniversitet, han har lett eh, mm. opera. Han har varit drivande i ja, ja. 68 revolt. Ja. Inget av det här stämmer ju. Nej, och det är ju häpnadsväckande. hur han lyckas med Det Och det säger någonting om, om honom, alltså om, att, om de talanger han har. Alltså En enorm social talang och ett enormt, ett enormt driv, en enorm vilja. Vad är det han vill? vill han, är det konsten han vill lyckas med? Eller vad är det som, är det som driver honom? Jag tror att han vill... På många, jag tror att han vill bli erkänd som en, som en konstnär. Och han vill, han vill bli någon. väldigt, väldigt mycket. Eh, Vara var ett namn. Eh, och där har han en konstnärlig ambition eh, som han, där han verkligen försöker eh, det lyckas inte, så det Nej, det, gör, det lyckas inte. Nej. Istället så blir ju hans väg in eh, det, ja men det, det sociala. och maktspelandet och, och eh, nätverkandet. Och där han också har... Där han sen då kommer att utnyttja just den sårbarheten som han själv på något sätt har eh, mm. erfarenhet här då, av. De här kvinnorna då, de här som också vill in i den kulturvärlden ja. som han vill in i. Eh, varför varför ja. gör han det? här? För Det handlar ju inte bara om, om sex, förstår man, utan det handlar ju om andra saker också. Var, varför varför du på de här övergreppen? Det där är en jätte, jättesvår fråga att svara på. Um, nej men jag, jag tror att det, det handlar om makt, och... och um, det finns väl få... Och Det är inte hela svaret, men det är en del av svaret. Att, um, det finns väl få saker som är... En, så pass... liksom, Om man tänker på maktutövning så är väl ett övergrepp en av de som starkaste uttrycken för det. Och också att kunna göra det och veta eller också inse att det får inga konsekvenser. Mm. För att på något sätt befinner jag mig och tagit mig till en position där den här personen vågar inte polisanmäla mig, eller vågar inte agera på det. Så att det är ju också ett sätt att få en enorm maktbekräftelse. Att begå övergrepp och inte bli straffad för det. Eller att, Och inte behöva betala. Så det får han Sen har han ju också en status i sitt kompisgäng. Mm. Som handlar om att han är en gränsöverskridare. Om mm. man tänker hans andra kompisar. Så de som finns i hans krets så har ju ofta de någonting som... Ja men de är stora intellektuella, de är kanske invalda i Svenska akademin. De är erkända konstnärer. Han, han har ju inte något av det. Och hans roll blir ganska mycket att, att vara ja men, en gränsöverskridande person. Alltså någon slags markis mm. vilket gör att han också tillför det, mm. eh, och den auran och den ären. För Hela den biten är väldigt intressant. Det är ju, en enskild person kan ju alltid verka men inte särskilt länge, om inte resterande omvärlden ja, håller den personen under armarna. Och mm. Det var ju samma sak med Harry Weinstein. Nu som, ja. eh, så att det, det mest intressanta här är ju egentligen hela den här kulturvärlden runt om honom. Mm. Vad är det de tycker att de får ut av honom? då? För Det blir väldigt mm. intressant på vis symbios mellan ja. de här människorna. Verkligen. Om man ska nämna några. Du ju Horace Engdahl, ah. Stig Larsson... Det är lite... ja, men, han blir ju symbolen för... Och Det säger ju mycket också. om det här gänget, men också om Sverige. Just Hur han kommer eh, på 70-talet och säger att han har varit med i eh, majrevolten att han har varit med i franska nya vågen, och vilken status det är ger honom automatiskt. För att människor projicerar väldigt mycket på det här, att han just är fransman. Och i det här kompisgänget så får han ju på något sätt bli en, en symbol för det goda livet. Alltså att kunna något om vin, att vara världsvan, att kunna föra sig på krogen. alltså Krogkulturen är ju relativt liksom, ny i Sverige så vid den tiden. Så att Han blir en symbol för det, och i det ingår också att vara sexuellt gränsöverskridande mm. och förkroppsliga den franska traditionen, alltså Marquis de sade-traditionen som också är en revolt mot det borgerliga. Revolt mot det borgerliga, revolt mot Svensson-personen revolt mot folkhemmet, det förnuftiga. Så han, det aderar han ju i det här gänget. För det är ju Många av dem som ser upp till honom har ju själva inte alls haft den sortens sexuellt gränsöverskridande liv. Men skulle du säga att det här är något specifikt för kulturvärlden eller kan man hitta det här i idrottsvärlden eller företagsvärlden? Eller någonting annat? Det är absolut skulle jag säga, speciellt för kulturvärlden. Alltså den laddningen eh, som finns kring, kring att vara... Ja men kopplingen mellan att faktiskt eh, överskrida gränser i sitt skapande och göra någonting helt nytt. Um, som man ofta har kopplat till att också um, överskrida andra gränser. Mm. Och också att konstnären ska vara en, en outsider. Mm. Um, och, och Den idén var jättestark i den kretsen på 80-talet. Att man, man jämförde sig mycket med, med gangsten, med de kriminella, mm. med um, missbrukare. Alltså, konstnären var en del av liksom, de här människorna som fanns i samhällets utkant. Du skriver att Stieg som umgås med någon, eh, ah, någon död mördare eller... Precis, ja. exakt. Och just att det var väldigt tändigt i, i de kretsarna att prata om att man kände maffian och umgicks med maffian. Liksom man, man delade ett, ett utanförskap mm. eh, som eh, ett rebellerande. Men här är det ju inte bara... ju han kliver ju inte bara över gränser. Lite så där, utan han begår ju verkligen systematiska övergrepp under många, många år. Ehm, tror du att de inte såg det, ehm, hur illa det var? Ehm, och, och, ja. Eller var det så det att de såg det och inte låtsades om det? Eller, hur mycket visste folk? Ja, det här är en jättebra fråga. Och det vet man ju inte. Jag, jag skulle säga att de flesta visste ju, de som stod nära honom visste ju att han, att han tafsade. Mm. för det, det har de bevittnat. Um, sen vad man visste om faktiska övergrepp går helt omöjligt att säga. Um, mm. jag vad det är intressant det intressant att här När det faktiskt kommer fram så är det flera i mm. som inte tror på det här. Ja. Um. ja, verkligen. Och det tror jag är... jag sa att de visste inte vad som hade hänt vad gäller övergrepp. Däremot så fanns det ju en, hade han ju en persona av just att han var farlig och att man skulle passa sig. Och Den personen av att vara farlig tror jag också skyddade honom. Så att när han sen anklagas för att faktiskt ha våldtagit någon, så kan man tänka att ja, men det där handlar ju bara om Hans persona. Mm. Det där är liksom bara en mytologi som finns kring honom. Så jag tror att man var medvetna om mytologin och hans rykte. Mm. Men det blev också lätt... Man behövde liksom inte riktigt förhålla sig till det eftersom att det just var en mm. persona. Det blir som någon konstig överensstämmelse. Nästan, om man bara bestämmer att på det här sättet är och då spelar sanningen ingen roll. Jag tycker Det är intressant hur du skriver just om hur hans sätt, att, när han faktiskt ljuger eller överdriver, hur det liksom öppnar upp för de andra att också kliva över gränser. Kan du berätta lite om den mm. symbiosen? på något vis? Um, och Det tror jag lite är hans en av många förklaringar till att han var Ofta helt fantastisk i sociala situationer. Eh, han var... Men dels var han en genuint bra lyssnare, om han ville lyssna på någon. Om han var intresserad av någon. Men också det här att han... Att han var... Eh, att han kunde säga extrema saker. Han kunde säga väldigt privata saker. Han kunde säga väldigt sårbara saker, eller saker som uppenbart då inte stämde, men som var underhållande. Och att det ju kunde vidga samtalet för de andra också. Alltså för den här gruppen som satt eh, liksom tillsammans på en bar. Så uppstod liksom en, en, ett friare utrymme. Och det är, det är ju liksom fantastiskt. Det har man själv varit med om ibland. Alltså att man träffar personer som har en förmåga att göra att bara är så här, det finns så här mer luft att andas och man kan plötsligt få fatt i delar av sig själv som man aldrig formulerar. i sådana sammanhang. Men plötsligt så går det, för att någon har gått över en viss gräns. på rätt sätt. Och Han pratar ju... eller De här kvinnorna, som han, sa som han, ja, för helt enkelt de berättar ju då att han har hotat dem. på olika sätt att han ska, ja, strypa deras vägar i kulturlivet, och, och allt det här för att han har en, en stor makt. Inte minst då, eh, med hans relation till Svenska Akademien. Eh, vilken var egentligen den? Och Hade han den här makten som han hotade med att han hade, eller var det bara lögn? Um, det var absolut inte bara lögn, och, och det är viktigt att också ha med sig. Um, för Den här frågan grubblade jag jättemycket på i början och det blev ju också någonting som jag gick in för att försöka få svar på. Och han, han hade ju viss reell makt eh, genom att han ja men dels kunde bestämma vem som fick framträda på Forum eh, och sen genom Katarina Frostenson. Mm. Framför allt för att hon var ordförande för en kommitté i akademin som bestämde vilka unga konstnärer som skulle få pengar. Um, och, vilket innebar att hon hade jättemycket roligt, makt kring det. Hon är en vet, komma in på otroligt ja. intressant person. i den här boken. Och hon, du skriver något att hon verkligen sätter, sätter ner foten i några tillfällen när hon inte vill. Um, ah, personer som ja, personer ja, som inte ska få pengar. Och då tänker man att Det finns ju verkligen människor vars ja. karriär de kanske har förstörts. Så där har han ju, där har han ju haft... Mm en verklig makt. Och sen så gav ju Svenska Akademin honom uppdrag. Alltså att Han fick vara värd på deras fester, Att han fick ta hand om deras lägenhet i Paris som ju var... Eh, otroligt starka maktsymboler. Mm. Så att han hade, han hade reell makt, men sen överdrev han det också enormt mycket och på ett sätt som funkade väldigt... Det var väldigt enkelt, ganska enkelt att göra det i just kulturvärlden eftersom att det är väldigt oklart från början vem som bestämmer och hur det går till. Alltså hur, blir man, säga, hur blir man kulturjournalist, till exempel? Det finns ju ingen riktig utbildning för det. Det är väldigt oklart. Och eh, När någon då, om man är ung, kommer och säger att det är jag som är vägen in... Jag... Eh, kan kontakta, jag känner alla på DN Kultur, eller jag har den här möjligheten. så kan man inte riktigt, Det går inte att genomskåda det. Man kan inte få något så här, syna det påståendet. Så att han utnyttjade kulturvärldens liksom, ja, vaga och informella maktstrukturer till att göra sig själv till en, till en grindvakt. Mm. Ja, du har rätt med att det är väldigt flytande, alla såna här <går> hierarkier och gränser. Och jag tänker att Han kanske faktiskt skapade sig makt också. Eller han tog, Även om han inte hade det från början så ja. fick han väl det till slut. Ja, men absolut. Det är ju lite fejkigt till you make it. Och också att det inte spelar någon roll. Alltså, om man säger mm. att man... Att så här, jag kan, jag kommer se till att du aldrig blir utgiven på de stora förlagen vilket han kunde säga- vilket så även om han inte i praktiken kunde det, för han bestämde ju inte på Bonniers alltså och på Nordstedt. Men han fick ju personer att tänka att det var lönlöst att skicka in sina manus. Mm. Och då hade han ju den makten. Och då spelade det egentligen ingen roll om den var överdriven eller om den var verklig. Mm. För att den funkade. Så att han hade ju i många fall det maktimperiet, att han kunde säga du kommer aldrig bli publicerad och personen blev aldrig publicerad. Nej. Mm. Och som vi var inne på så är Katarina förstås en, en väldigt viktig del här. Det är en väldigt märklig relation som man inte, inte ens boken förstår riktigt. Nej. Um, när alla när och hade så jag tror ganska många med mig tänkte nästan tyckte lite synd om henne att, det eh, nästan lite pinsamt att ha blivit liksom offentligt bedragen och fått liksom övergrepp också. Eh, som att hon, har någon liten, hon har inte har sett, hon har inte förstått det här. Eh, och Sen läser man här och det kommer fram en helt annan person. Eh, vilken roll har hon i, just att, eh, i, det, här, ja, i det han gjorde? Mm. Hon har personligen inte begått några övergrepp, man, man ses, men är ändå en, någon typ av eh, medbrottsling. Absolut. Alltså hon är ju hans absolut viktigaste möjliggörare i det här. Alltså dels att hon har aktivt jobbat för att ge honom en maktposition. Alltså hon var ju den som drev att han skulle få de här uppdragen i Svenska Akademien. Hon har också sett till att tysta hans kritiker. Alltså varit rasande på journalister varit, ja men, på många sätt liksom, räddat honom ur olika situationer. Och, hon, och det har hon ju också kunnat göra eftersom att hon har en exceptionell status. och framförallt hade hon det i svensk kulturvärld. Att tidningsredaktioner och förlag har varit beredda att gå väldigt långt för att inte stöta sig mm. med henne. Och Även i Svenska akademin har man ju hållit henne Precis. högst. Mm. Så när de, när de pratade om varför de inte hade reagerat tidigare... För de hade ju, alla visste ju mer eller mindre mm. att han begick i alla fall trakasserier. Ja, det kom ju fram där att, att det är både fruar och döttrar och alla <laughs> ja, som har verkligen. drabbats av det här. Ja, och då pratade de ju om varför mm. de inte hade gjort nåt. Det fanns olika svar, men ett stort, ett viktigt svar handlade ju om Katarina Frostenson. Att man var rädd för att stöta sig med henne. Ja, men du skriver nästan som att man är rädd för någon slags dålig stämning i svenska <laughs> Ja, akademin. det är absolut. Ja, <laughs> Vilket Det är man... lite löjligt. Mm. Um. Men det är det också, väldigt allmänmänskligt. Alltså jag tycker ändå att man kan relatera till det. Mm. Alltså för att det är... Och att det är så sorgligt att det, att det på något sätt lite kokar ner till den sortens mekanismer, i alla fall i akademin. För De, hade ju inte, de var ju inte rädda för hans makt. Till skillnad från liksom hans offer så hade de ju mer makt än vad han hade. Så där var ju deras skäl var ju mycket mer eh, sorgliga och allmänmänskliga, mm. för att man var så här konflikträdd. Ja, men just dålig stämning. och Tänk vad jobbet om det blir dålig stämning. För nu ska vi ju umgås resten av livet. Jag tänker att det, det är en problematik eh, i det här att man mm. faktiskt sitter på livstid i någonting, Att ja. Det får ju inte bli eh, För dålig kollekter. stämning. Nej. Nej. <laughs> nej. nej. <laughs> <laughs> Efter publiceringen i DN pratade du med, med Horace Engdahl, eh, som ju är väldigt förstår Jag som trevlig mot dig, håller en fyra timmar lång monolog. Mm. Eh, men verkar tillsammans då med Frostenson och också andra eh, tro att det här handlar om någon slags konspiration, att det är inte är du som ligger bakom det här. Utan Du är mer någon slags nyttig idiot som går de här eh, olika avundsjuka människors ärenden. Då. Var, var, mm. tänk, hur kände du inför det? Att du, det här enorma arbetet du har lagt ner. Eh, och så tror de att det, det inte ens är du som har gjort det här. Mm. Um. Jag tyckte det var extremt obehagligt den gången. för då, Det var innan Katarina Frostsons bok hade släppts. Mm. och Jag förstod inte riktigt. Alltså, för, det var ju som att jag bara anade att det fanns en konspiration. Um, men att han just talade till mig som att jag inte hade spelat någon aktiv roll mm. i det här skeendet det var otroligt obehagligt och väldigt förvirrande. för att, jag, för att Det var så absurt. Och jag kunde eh, och också liksom skrämmande att man anar att det finns någon slags... Det finns en, en annan berättelse på något sätt kring det här. och Hur utbredd den. Och Sen var det på ett sätt ganska skönt att läsa Katarina Hossons bok för att där finns ju den berättelsen. Mm svart på vitt, och rakt upp och ner exakt hur man tror att det har gått till. Och... Utan då... några som helst bevis? eller... Nej, precis. precis. Um, men där... Och Jag tror också att här, konspirationsteorier är att de får sin kraft um, genom att man... Liksom, att de bara låter sig anas. Mm. Men när en konspirationsteori skrivs ut på det sättet så krymper den lite. det gjorde det för mig, för jag tyckte det var väldigt, väldigt läskigt. Och jag tycker fortfarande att det är, är obehagligt, men det är också... Men inte på samma sätt. Men det, det är ju... Um, det, är, det är också fascinerande. Hur det tänker också om att, att den, de människorna som, som fortfarande tycker så, mm. idag har makt? Ja yeah. Um, frågan är om de har... De har kanske förlorat en del. Jag av tror att de har förlorat ganska mycket makt. Jag tror att Det hade skrämt mig mer om... Mm. <coughs> um, om de hade... Alltså Om det hade blivit spritt. Um, om, ja, om, om väldigt många människor hade köpt den berättelsen. Mm. Och att det hade blivit en, att det verkligen hade varit effektiv desinformation. Mm. Att det hade etablerats som att det finns den versionen och sen så finns det den journalistiska versionen. Mm. Och så, så har det ju riktigt blivit. men jag, Nej, Det är några få det, liksom? Det konfekter. är väldigt få. Men, jag, men det, är också, mm. det säger någonting om hur Um, hur mycket, på något sätt, vissa personer i Svenska akademin har kunnat skapa sig ett helt eget universum mm. som aldrig har utmanats av omvärlden och yttervärlden. Um, och, nu när, och först nu så gör det det. Och då, plötsligt, så visade det sig att att, ja, men till exempel genikulten kring, kring henne och eh, den egna självbilden. Mm. På något sätt som gör att man inte kan... Det är omöjligt att ens egen makt skulle utmanas av någonting så simpelt som sexuella trakasserier och övergrepp. Det är omöjligt att den som på något sätt låg bakom det här skiftet var en... en bara en reporter. Mm. Och istället så skapar man eh, men en berättelse om att det är ja, men en stor estetisk konflikt. Mm. Det handlar om andra poeter som är störta henne från poettronen. Eh, så att det, ja, nej, men det är väldigt talande för vilket, den parallella värld som de faktiskt har kunnat odla i det sällskapet. Vad tänker du nu om, om Svenska akademin idag och deras framtid? Kommer man kunna på något vis ja. komma tillbaka till det som det var tidigare? Eller är det helt omöjligt nu? omöjligt Jag tror det kommer att ta väldigt lång tid. för att det Är och är det ens önskvärt? <laughs> ja. alltså... Nej. och Det är väldigt intressant nu att tänka på vad Svenska akademin var för ändå inte så länge sen. Ja, denna exceptionellt upphöjda positionen mm. som de hade och som också, är, som också skiljer sig så mycket från resten av Sverige. Alltså att Sverige är ett väldigt sekulärt land. Vi har väldigt platta strukturer. Väldigt rationalistiskt samhälle. Och så Svenska akademin var på något sätt det här undantaget och vi kanske hade ett behov av det. Alltså någonting som var... någonting större än livet, på något ja, sätt. Lite, eh, lite som kungahuset, eller någonting som någonting nåt. Mm. också nästan religiöst mm. över det. De här ceremonierna och vad de stod för och hur, hur journalister bevakade det. Mm. Um, underdåning och dåligheten i det och vördnaden som fanns. Um, och det, den sortens nästan religiösa, större än livet-position eh, är ju inget man återskapar eh, mm. På något genom att liksom, eh, göra vissa justeringar. utan Det är ju någonting som har dött och, och slocknat. Och, eh, sen så tror jag att de kommer... alltså Det man inte kommer ifrån är att de fortfarande har den här ekonomiska makten. Vilket gör att det finns alla förutsättningar för nya vördnadskulturer och nya tystnadskulturer att växa fram i relation till akademin. Man kan tänka sig att det blir först när vissa av de här gamla gardet som fortfarande är kvar försvinner en gång i tiden. Ja. Det är svårt att tänka sig nu att med de här som sitter kvar, som har varit inblandade i det här ja. Att det ska, det, det kommer nog, De fläckarna går nog inte bort i första taget. Nej, jag tror inte det. Och de har ju också... I och med att de har förlorat ganska mycket av sin status att det är någon slags magi som är bruten, mm. så har de ju inte... De har ju inte på samma sätt lyckats kanske attrahera de största stjärnorna. Alltså att det, fanns, det har ju funnits personer som har sagt nej till en plats i akademin. Att, och, och bara det är ju mm. ett väldigt tydligt skifte. Jag att vi ska prata lite grann också om eh, kvinnorna i boken. Eh, en sak som jag tycker att du gör väldigt bra och jag är väldigt glad att den här boken har sålt så bra, för det betyder att det är många som har läst den. Mm. Och det är det här att du tar upp synen och komplicerar synen på övergrepp. Mm. Vilket jag tror är en väldigt viktig fördjupning just för hela metoo-rörelsen. Mm. Du tyckte själv att det var väldigt problematiskt först, att det inte fanns alltid några att den här svartvita offerrollen inte alltid fanns. De här kvinnorna kontaktade kanske honom efteråt, de kanske hade mm. först gått med på sex. Och sen, eh, Vill du berätta lite mm. om det här? Ja. Jo, men det var, jag, det var jag orolig för när jag skrev min första artikel. Um, att, att människor inte skulle kunna tro på berättelser, eller... Amen köpa dem, eh, om man till exempel, vilket är jättevanligt träffar sin våldtäktsman igen efteråt eller skickar ett gulligt sms. till honom. Eh, och, och sen så var de här kvinnorna som jag pratade med då var väldigt måna om att allt som skulle vara med. Att det skulle få vara komplext. Mm. Ja, för du skriver att så du nästan hade mm. vill klippa bort slutet. Ja. Vi... sen måste vi ha med, ja. att ni sen efteråt. <laughs> alltså Kan vi inte bara sluta med våldtäkten? Men jag tror att det, och jag insåg ju det också, också, när människor verkligen kunde ta emot det att det också gav vittnesmålen deras styrka. Att, de, att det fanns ambivalens och komplexitet. Och, och det här som jag egentligen tycker är självklart... att Vi har råd med hur mycket komplexitet som helst, och hur mycket... Eh, ja men, för att det som händer efteråt och det som händer innan, det, det förtar inte. Nej, det det, det var ett övergrepp här. Mm. Um, och det tänker jag, jag hoppas att det är ett större skifte i och med metoo. Att, mm. att vi har fått ett större språk för vad den erfarenheten är mm. um, och en större förståelse för det. Och det tycker jag också vissa domar har liksom gjort tydligt. Mm. Och, eh, ja, inte minst och det, då den här med alltså, hans domar. Ja, men exakt. Mm. Och det var verkligen en vision för boken. Att, att liksom låta de här övergreppsberättelserna... Att, att så här skriva fram de erfarenheterna i all sin mm. så här, komplexitet och sin... Eh, men och det är otroligt individuella i de här upplevelserna. att Det, finns, det har funnits ganska, ganska få berättelser om vad det är att utsättas för en våldtäkt, vad det är att vara ett offer. Att det är något väldigt passivt och något väldigt något statiskt. Och det har funnits mycket retorik kring att det är det värsta som kan hända. Man blir aldrig sig själv igen. Och så kan, Det kan vara en upplevelse. Men men jag tror att den bilden av offret har fått många eh, att gå väldigt långt för att tänka att jag blev inte våldtagen. Att... De kan inte liksom likställa sig själva Nej. med den bilden? jag kan inte vara den personen. Och det skrämmer mig så mycket att vara den personen. Så att då, då fikar jag hellre med honom och försöker normalisera det som hände. Man pratar lite om vad som har hänt, ja. som ett litet missförstånd. Ja, precis, att vi kan reda ut det. Och, eh, så Det var väl en viktig vision, på något sätt, att det finns lika många erfarenheter och lika många käns liksom, känslor och överlevnadsstrategier och så, som det finns offer, mm. och att bara vidga det. Mm. Hur viktig var då just, eh, apropå det, metoo-rörelsen för din bok, eller för, inte, eller för din granskning? För redan då, som du skriver, det har stått i tidningen också, så eh, var, det, var det 93 det var en artikel ja, i Expressen. 1997. Ja. Eh, en artikel i Expressen som hette det var Sex, terror i kultureliten. Mm. Eller som, mm. där. Eh, som, som, eh, som pekade på de här sakerna. Ja. Eh, det var inte alls lika många inblandade. Det var någon anonym person. Men det, var, det här möttes ju med total tystnad ja. eh, överallt. Vad var skillnaden då, och vad gjorde och mm. nu? Ja, nej, och det, Den stora skillnaden är ju absolut metoo. Eh, från början till slut. Att jag hade inte fått idén om det inte var för avslöjandet av Harvey Weinstein. Eh, i för sig. Eh, och sen så var det ju på något sätt att det som hände med metoo var ju... Men det var väldigt mycket. Det var ju en liksom höjning och det var en hel, liksom väldigt stor så här, mänsklig erfarenhet som plötsligt... Så här, krävde utrymme, och tog utrymme och fick röst. Men det innebar ju också att nästan för första gången i historien så fick anklagelsen mot mäktiga män, i det här fallet Harvey Weinstein mm. alltså underbyggd journalistik, om hans övergrepp... Det fick konsekvenser för honom. Han förlorade alla sina uppdrag över en natt. Um, och den upplevelsen av att det faktiskt skulle kunna, att det skulle kunna vara möjligt att föra fram en sån här um, liksom dold sanning mm. och att det skulle kosta för förövaren, eller den utpekade förövaren um, var ju det som gjorde att personen till slut kunde tänka sig att prata med mig, för att man upplevde att okej, okay, men det finns en det finns en riktning här. Alltså det här skulle kunna förändra någonting. Mm. Och det var... Jag skulle säga att innan den hösten så var ju den liksom helt dominerande eh, föreställningen eh, och också praktiken var ju att man hade nästan bara fått se och höra berättelser om hur... Kvinnor som offentligt hade anklagat män för olika saker hade fått betala mm. ganska höga pris för det. Mm. Så att det, det skapade en helt unik riktning. Mm. Um, Metoo var ju ja, det vanligaste argumentet så till varför man till slut valde att... Mm. Man faktiskt... någonting större. Som... Ja. Och att den här gången kan det faktiskt bli annorlunda, för att det är någonting som verkar ha förändrats, även om det var, det stod och själv det, man visste inte var vart det skulle ta vägen. Men eh... jag tänker att även att du som journalist och person spelade ju en, en viktig roll i det här. Eh, det var ju trots allt dig som alla de här kvinnorna valde att öppna sig för med sina med berättelser som de i vissa fall aldrig har berättat för en enda människa. Det eh, kanske svårt att svara på, men hur, hur, viktigt, tror du själv, hur viktigt var det, att det var just du som gjorde den här granskningen? Du pratade tidigare till exempel, om att man inte skulle kunna ha varit Josef Josefsson. Person, till exempel. Nej. Jag, jag... Jag tror att alltså, jag tror det var viktigt att jag var kvinna. att Jag tror att Det spelade roll. Um, och sen spelade det såklart roll att jag hade en så stor plattform, Dagens Nyheter och att jag hade skrivit liksom, vad jag hade skrivit innan. och så um, Men det det handlar ju om att... Alltså den journalistiska stilen som ju krävs där, som ju inte är medveten... Jag tror inte man har så mycket val. vad gäller, eller Det finns väl vissa saker man kan lära sig. Men, men handlar det handlade väl om att, att ställa väldigt svåra frågor och lyssna väldigt mycket och att försöka vara väldigt tillgänglig. Liksom. Mm. Um, men det finns ju inget sätt att, att ha de samtalen som, är, som känns smidigt. Typ. Mm. Um, utan det är nog... Det, det, det var väldigt, så där, också väldigt olika processer med de här olika personerna. Mm. Ja, vad har den här tiden bet, betytt för dig? personligen? De här stå delvis under själva... Mm. Eh, det skriver du lite grann om eh, i boken. Hur du liksom vänder dig om över, över axeln och nästan är ja. rädd för att vara förföljd. Men också att ha levt i det här nu eh, i nästan ja. Eh, ja, vad blir det? två och ett halvt år. Ja, mm. eh, men jag har... Alltså jag, har um, jag har lärt mig så extremt mycket av de här rösterna som jag har varit i dialog med så länge. Så att jag kan säga att Nu upplever jag en ganska stor tomhet i att inte ha de dialogerna längre. Och Det handlar inte bara om de som har varit hans offer, utan andra personer. som för att Klubben bygger så mycket på röster. Mm. Um, så att Jag har ju tänkt mycket genom de här personerna som har ju gett extremt mycket av sig själva för, eh, för att det skulle kunna bli en mm. bok. Eh, och sen har jag faktiskt... Jag tror jag har fått en större, större tillförsikt på ett djupare plan. Alltså att Alltså Det har varit väldigt starkt att... Även om det det, har, det finns fruktansvärda konsekvenser som den här granskningen har liksom tagit igång och som man har fått bevittna. Um, men den liksom övergripande um, berättelsen som ju faktiskt blev att, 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 han, att han dömdes mm. för våldtäkt uh, i en domstol... Um, att, att det på något sätt... Ja, men att, att det var, var möjligt med den sortens upprättelse. Nej, absolut inte. Jag är jättepräglad av um, ja, men föreställningen om att det är, det är omöjligt att få rätt i ett våldtäktsfall. Um, alltså, det upplevde jag i vår generation. I alla fall när jag var tonåring. så var det... Man formulerade inte ens det. Det var bara någon slags tyst vetskap om att det där är omöjligt. Man kan aldrig få rätt. Alltså om man inte möjligtvis har blivit överfallsvåldtagen och det finns jättemycket tekniska bevis. Så är det helt omöjligt. Och det enda som kommer hända är att det kommer vara otroligt upprivande för en själv. Så att det här med att gå till polisen fanns inte på kartan. Och den den föreställningen hade jag ju inför mm. rättegången mot jean och också. Hoppas du att det här nu har förändrat den föreställningen? Ja, och jag tror att det har förändrat det, för att jag... Jag pratade med en gymnasielärare för ett tag sen som sa att hennes kvinnliga elever... Att, att, de, att det är ganska väldigt självklart för dem att anmäla även... Här, att bli tafsad på, mm. att de går till polisen. Och att Det är ja men så här, också en ganska, ganska liten grej. Eller det är liksom inte det här enormt traumatiska, livsavgörande beslutet att gå till polisen, utan det är nästan som att det ingår. Mm. Händer det en, då går man till polisen. Mm. Um, och det, Att höra det fick mig att känna mig... så här, Väldigt, väldigt gammal, men på ett väldigt hoppfullt sätt. Vad härligt att kunna se konkreta förändringar. Ja, det ja. tänker jag har förändrats. Och som vi nämnde här i början av intervjun så har det varit ett otroligt stort intresse för din bok. Jag får ta del av såna här försäljningslistor varje vecka så jag ser att de alltid ligger i topp. Och också väldigt mycket fina recensioner. Vad har du själv fått för, för reaktioner? För Vi har mm. träffats en gång tidigare och pratat. Och Det var, tror jag var veckan innan. Ah. Och Du var inte li, riktigt lika nervös tror jag, som inför den granskningen men du, det var ändå lite sådär. Mm. du visste inte riktigt hur det skulle landa. Absolut inte. Eh, Hur har det landat för dig? Mm. Alltså jag, jag, hade inte ens, jag hade inte kunnat föreställa mig att den skulle nå ut så brett. Faktiskt. Jag, mm, också för att man, är så mycket en, man, är, man blir väldigt blind när man skriver. Framförallt mot slutet mm. så är man blind. Och Jag visste att den skulle vara att människor i kulturvärlden skulle tycka att det var intressant att, att läsa den. Men, eh, så det har varit fantastiskt att få men, att se hur spridd den är. Och mm. att få mejl från men, alla möjliga personer. Alltså Lastbilschaufförer som ofta lyssnar på ljudböcker. Um, så att det det har varit över all, all förväntan. Jag hade faktiskt inte ens tänkt kring just så här mm. Amen, mängden, mm. um, mängden läsare. Jag hade nog mer... Så här, just då när vi träffades var jag nog väldigt liksom, nervös inför att den skulle recenseras. Mm. Um, så det har varit överväldigande att se att den har spridits på det mm. sättet. och... Det ehm, har gjort mig väldigt glad. Ja, roligt. Vi ska avrunda här. Men du måste ju förstås ställa frågan här. vad du gör nu då i, i coronatider. Du skulle gå tillbaka till din, ja. eh, till din arbetsplats på DN. Egentligen, var det på måndag. Ja, precis. Jag skulle ha varit på i Polen och eh, Holland sådär, för att den ges ut där. Men det är saker så att det är mycket ja, coronalimbo. Eh, men sen så ska jag gå tillbaka till tidningen. Det är antagligen. <laughs> eh, men jag tror det. Jag, tror det. Jag, har, jag har ett projekt som jag höll på med innan det här som jag inte har plockat upp nu på några år. Men eh, så alltså Kanske det. Men just nu så är absolut planen att gå tillbaka till det igen. Mm. Tack så jättemycket för att jag fick prata med dig. Tack själv.